Du är varmt välkommen att vara med på en andakt idag på söndagen efter midsommardagen. En söndag som också kallas för den helige Johannes Döparens dag. I vårt kyrkoår så har ju själva midsommardagen fått temat skapelsen. Och vill du se den andakten så hittar du den, liksom alla tidigare videoandakter, på Norrmalmskyrkans YouTube-kanal. Dagens andakt på Johannes Döparens dag, den har rubriken Den högstes profet. Och vi lyssnar till en bibeltext från Lukas evangeliet. Johannes far Zakarias fylldes av helig ande och talade profetiska ord. Välsignad är Herren, Israels Gud, som besöker sitt folk och ger det frihet. Han reser för oss frälsningens horn i sin tjänare Davids släkt, så som han för länge sedan lovat genom sina heliga profeter. Frälsning från våra fiender och alla som hatar oss. Han visar barmhärtighet mot våra fäder och står fast vid sitt heliga förbund. Den ed han svor vår fader Abraham att rycka oss ur våra fienders hand och låta oss tjäna honom utan fruktan, rena och rättfärdiga inför honom i alla våra dagar. Och du, mitt barn, ska kallas den högstes profet, ty du ska gå före Herren och bana väg för honom. Så ska hans folk få veta att frälsningen är här, när förlåtelse för deras synder, genom vår Guds barmhärtighet och mildhet. Han ska komma ner till oss från höjden, en soluppgång för dem som är i mörkret och i dödens skugga, och styra våra fötter in på fredens väg. Och pojken växte och blev stark i anden, och han vistades i öde trakter till den dag då han skulle träda fram inför Israel. Välsignad är Herren, Israels Gud, som besöker sitt folk och ger det frihet. Evangelisten Lukas, han inleder hela sin långa bok om Jesus, Lukas evangeliet. Han inleder den med att först berätta om den gamle prästen Zakarias. När den ålderstigne prästen fick höra att han skulle bli far på gamla dagar, så tvivlade han på att det överhuvudtaget var möjligt. Av någon inte helt självklar anledning blev han därför dömd till att förlora sin talförmåga för en tid. Ja, kanske ska man tycka att eftersom det ju inte var precis vem som helst som hade berättat för honom om det stundande faderskapet. Nej, det var ju ingen mindre än självaste ärkeängeln Gabriel som hade berättat det för Zakarias. Ja, så då kan man kanske tycka att då borde Zakarias ha litat på att det var sant. Men nu gjorde Zakarias inte det. Och därför skulle han alltså bli av med sin talförmåga för en tid, ja, en sådär 9 månader. Eller i vilket fall som helst, fram till dess att hans hustru Elisabet hade fött. Men sen, när väl barnet var fött, och det hade kungjorts att barnet skulle heta Johannes. Ja, det betyder ungefär Herren är barmhärtig. Eller Herren har förbarmat sig. Ja, när det hade kungjorts att barnet skulle heta Johannes, då, berättar Lukas, då löstes Zakarias läppar och tunga. Zakarias fylldes av helig ande och talade profetiska ord. Närmare bestämt de ord som vi just har läst och hört. Zakarias lovsång. Välsignad är Herren, Israels Gud, som besöker sitt folk
och ger det frihet. Att midsommar sedan tidig kristen tid, eller åtminstone sedan någon gång på 300- eller 400-talet, att midsommar sedan 300- eller 400-talet firas i kyrkan som Johannes Döparens födelsefest. Det har bland annat sin förklaring i det som Zacharias säger i sin lovsång, nämligen att Johannes ska förbereda för Herrens ankomst. En ankomst som Zacharias liknar vid en soluppgång. En soluppgång som ger ljus åt de som sitter i mörkret och i dödens skugga. Och de där orden om hur Johannes skulle bereda väg för den annalkande soluppgången, det är anledningen till att midsommar i kristen tradition kommit att firas som Johannes Döparens födelsefest. De orden tillsammans med vad döparen själv sa, enligt Johannes evangeliet, om sig själv och om Jesus. Han sa: jag är inte Messias, utan har blivit utsänd för att gå framför honom. Han ska bli större och jag blir mindre. Johannes och den uppgift som han hade skulle bli mindre, allt eftersom Jesus så att säga blev större. Ja, liksom dagarna på norra halvklotet nu, ja det är ju lite vemodigt förstås, men ofrånkomligt sant. Att dagarna på norra halvklotet nu blir kortare och kortare fram till midvintersolståndet och tiden för Jesu födelses fest. Han som är soluppgången för dem som sitter i mörkret och i dödens skugga. Den här bilden av Herrens ankomst som en soluppgång, den har gamla bibliska rötter. I Malakis bok i Gamla testamentet, där säger Gud: för er som fruktar mitt namn ska rättfärdighetens sol gå upp och dess vingar ska ge läkedom. Och i profeten Jesajas bok, där står det så här, i ett textavsnitt som börjar ganska ironiskt. Man säger till er: fråga de dödas andar och spådomsandarna, de som väser och stönar. Ja, ska inte ett folk fråga sina gudar? Be de döda om budskap och undervisning för de levandes skull. Så talar de, för vilken ingen gryning finns. Plågade och hungrande ska de ströva omkring i landet. Och i sin hunger ska de gripas av raseri och förbanna sin kung och sina gudar. De må vända sig upp mot höjden eller se ut över jorden. Överallt råder nöd och mörker, en ångestens natt, töcken utan någon ljusning. Men natten ska vika där ångest nu råder. Det folk som vandrar i mörkret ser ett stort ljus. Över dem som bor i mörkrets land strålar ljuset fram. Zacharias lovsång, den är ju fylld med glädje och förväntan. Glädje och förväntan över Johannes barnet. Och glädje och förväntan över den som Johannes skulle bereda väg för, Guds Messias. Men trots den glädjefyllda tonen i Zacharias lovsång så kommer Lukas att snart lyfta fram att det dessvärre även finns också helt andra toner i världen. Välsignad är Herren, Israels Gud, som besöker sitt folk, så sjöng ju Zacharias. Men senare i boken berättar Lukas om hur Jesus grät över Jerusalem, som inte förstod att tiden var inne för Guds besök. Zacharias sjöng att Herren ska styra våra fötter in på fredens väg. Men senare gråter och klagar Jesus över Jerusalem och säger: om du denna dag hade förstått också du
vad som ger dig fred. Men nu är det för dolt för dig. Och Jesus, han säger ju även: hur ofta har jag inte velat samla dina barn så som hönan samlar sina kycklingar under vingarna. Men ni ville inte. Ni ville inte. Men evangelisten Lukas ger ändå Zacharias rätt i att det trots allt finns en väg till fred för den som vill. Och faktum är att bilden av en väg, där är en av Lukas absoluta favoritmetaforer. Lukas strukturerar rent utav större delen av sin berättelse om Jesus utifrån vägmetaforen. Lukas har nämligen lagt upp sin berättelse på så sätt att lärjungarna i större delen av boken följer Jesus på en väg där målet är Jerusalem, som ju betyder just fredens stad. Han ska styra våra fötter in på fredens väg. Och fredsvägen fortsätter även efter Jesu korsfästelse, död, begravning och uppståndelse. Ja, då den uppståndne Herren kommer i kapp två vandrande och mycket ledsna lärjungar. De båda vandrarna, de säger senare till varandra: men brann inte våra hjärtan när han talade till oss på vägen och utlade skrifterna för oss? Och i Lukas andra bok, Apostlagärningarna, där använder Lukas till och med ordet vägen som en beteckning för kyrkans gemensamma liv och tro. Så vill alltså Lukas visa för oss som läser hans böcker att det finns en väg. Att trots hinder och motstånd och motgångar finns det en väg till fred. Jaha, kul för Lukas, men vad har det med mig idag att göra? Vad har det med oss att göra? Kan man säkert fundera på. Jag tänker då lite så här. När Zacharias höll på som bäst att lovprisa Gud med den där lovsången som många kristna under historiens lopp sen har använt som en morgonbön, en bön att inleda sin dag med. När Zacharias då håller på som bäst med att lovprisa Gud, så vänder han sig plötsligt till sin lille nyfödde son och säger: och du, mitt barn, ska kallas den högstes profet. Ty du ska gå före Herren och bereda väg för honom. Och lite så kanske vi också kan få se på oss själva. Och hur vi vill försöka leva vår dag. Att försöka leva vår dag på ett sådant sätt att det leder till att vägar öppnas för människor att kunna se och ta emot soluppgången, ljuset, friheten. Den soluppgång som vill nå in också till dem, ja framför allt till dem som på olika sätt upplever att de sitter i mörkret och ibland rent av i dödens skugga. Så när vi kanske ber vår morgonbön eller när vi på andra sätt förbereder oss på morgonen för en ny dag, ja, då kanske vi också kan få tillåta oss att be en bön om eller nära en förhoppning om att vi under dagen på något sätt ska få vara med och bidra till att någon människa ska finna soluppgången i sitt liv eller sin tillvaro. Att kunna få bidra till att någon människa får hjälp att se att allt är inte mörker och dödskugga. Utan att det finns om så aldrig så små sprickor där ljuset förmår att bryta igenom. Ja, jo, men det kan ju låta en smula förmätet att tro om sig själv att man skulle vara en den högstes profet. Snacka om messiaskomplex. Ja, eller ja, messias vägröjarkomplex då, för att vara exakt. Men om det är det här det innebär att vara den högstes profeter, nämligen att bidra till att människor får syn på soluppgången, på ljuset, får hopp om livet, ja, då kanske det ändå är den högstes profeter
vi är. Och sen måste vi kanske inte högt och brett gå omkring och kalla oss för det, för det är väl som så ofta annars att det är funktionen som är det viktiga. Och sen kan det få kallas lite vad som helst. Ja, ja, jo, men måste man inte ha en väldigt stor, stark tro och övertygelse och själv aldrig misströsta eller tvivla på att det ens finns någon soluppgång? Måste och måste. Lukas berättar längre fram i sin bok om att självaste Johannes döparen, att denna den högstes profet, att Johannes döparen mot slutet av sitt levnad tvivlade på det mesta, tvivlade på sitt uppdrag, undrade om det han hade predikat och verkat för i hela sitt liv, om det var fel. Lukas berättar att Johannes hamnade i fängelse, och när han satt där i fängelset, då hade han visserligen nåtts av ryktet om att människor som mötte Jesus nu utropade: Gud har verkligen besökt sitt folk. Och det tycker man ju skulle ha kunnat få Johannes att tänka: yes, jag hade rätt. Men icke. Istället skickar Johannes bud till Jesus med frågan: Jesus, är du den som ska komma? Alltså, är du den utlovade Messias, eller ska vi vänta på någon annan? Blir Jesus arg då? Tycker Jesus att han är värdelös och anser att han har misslyckats med sitt uppdrag att hjälpa människor att få upp sina ögon för soluppgången? Blir Jesus arg på Johannes? Nej. Jesus passar istället på att ta tillfället i akt att prisa och berömma Johannes för dennes insatser. Jesus säger att Johannes verkligen har varit en profet. Ja, att Johannes är mer än en profet. Han är Herrens budbärare och vägberedare. Ja, Jesus drämmer till och med att säga om denna tvivlande Johannes att ingen av kvinna född är större än Johannes. Men så lägger Jesus till, och det kanske kan vara en tröst och hjälp för oss att våga. Jesus tillägger: men den minste i Guds rike är större än han. Så om vi så skulle vara till och med de allra minsta Guds rikes medborgarna, och om det lilla vi skulle kunna bidra med till andra av hopp och tro på soluppgången, om det lilla vi skulle kunna bidra med av hopp, om det skulle vara så litet att en del andra, inklusive vi själva, vi skulle mest bara rycka på axlarna och säga att det där var väl ingenting. Ja, så kan det ju för någon annan ändå ha varit något otroligt stort. Och i några fall kanske rent av livsavgörande. En glimt av soluppgången. Vi ber. Gud, gör ett under med oss så att vi blir fyllda av ande och vishet. Klarsynta, modiga och frispråkiga. Vi ber om nåden att få vara profetiska röster i din värld. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Amen. Och vi ber så som Jesus lärde sina lärjungar att be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Herren välsignar dig och beskyddar dig. Herren låter sitt ansikte lysa mot dig och visar dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig
och ger dig sin fred. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.